Var inte så tråkig. Jag är inte tråkig. Ta en till istället. Du kanske skulle överväga att ta en liten risk någon gång. Men kör med dig full över en risk. Alltså, det är Halloween. Och du har klätt ut dig till en gammal gubbe. Jag kan inte klätt ut mig till en jävla gubbe. Nähä, vad ska det här föreställa då? Ni är skomördaren. Alltså vad fan, inte du också? Så vad är grejen med alla som bara slänger på sig någonting och säger att det är den här skomördaren? Jag har inte bara slängt på mig någonting, jag har faktiskt gjort research. Research? Okej, that's creepy. Min pappa är med och jobbar på utredningen. Det stämmer att man inte vet exakt hur han ser ut. Okej, vänta, lugn nu. Så din pappa är snut. Det är därför du är så nervös. Så här, kolla. Det här är exakt likadana skor som hittades på hans senaste offer. Spot on. Hans? Du sa hans senaste offer. Hur vet du att det är en han? Alltså, alla hans offer har hittats med gummistövlar i storlek 44. Det kan vara en kvinna. Men jag tänker att... Okej, faktiskt lite imponerande. Men resten av din outfit då? Alltså, det är bara fantasi. Alltså, man hittade ylletrådar på hans senaste offer. Alltså inte ens en mördare som byter skor med sina offer skulle ha på sig någonting sånt där. Alltså enligt mig... Han stått där hela tiden. Nej, jag vet inte. Den ser ju tom ut. Kolla. Det är lugnt. Den är ju borta. Vi drar nu. Var ska vi någonstans? Jag vet inte riktigt. Tillbaka till festen kanske? Kan vi inte dra någon annanstans? Hem till mig kanske? Jävla idiot! Vet ni vad jag ska säga? Vi löser det. Fan, alltså, jag vill inte... Vad trevligt. Fuck. God kväll, ungdomar. Jag heter Jan Andersson och jag kommer från polisen. Hejsan. Hej. Så, vad gör ni här ute så sent? Vi har varit ute på en liten runda. Men ditt smink är väl ingenting man tar en liten runda i, eller? Ja,
Jaha, du menar... Vi var på fest innan, men den var tråkig så vi stack. Precis. Och så skulle ni ta en liten runda efter. Se ju vad du ska föreställa. Vad ska han föreställa? Jag var... Jag är typ skomördaren. Skomördaren. Jag kunde han titta på något mer skrämmande, va? Ja. Nu vill jag ha era namn. Henrik. Sabina. Ni har väl inte druckit ikväll? Jag har. Aha. Du då, Sabina. Ja? Du har väl inte druckit ikväll? Nej, absolut inte. John, du kanske känner min pappa. Han är också polis. Ja. Var jobbar han någonstans? Han är kriminalare här i regionen. Vad heter han? Stefan Björkman. Han utredde faktiskt skomördaren. Ja, det måste vara tufft för honom. Ja, då förstår jag. Jag har fått inspirationen ifrån. Ja, jag ville bara kolla på er att allt var okej och så. Ja, vad bra. Sabina, skulle jag kunna få se på ditt kök uppe? Ja, gud! Det är klart att du ska få det här. Här. Sabina Dahlström. Ja, det är jag. Jag ska bara gå och kolla att allting stämmer. Okej. Han är jävligt konstig. Så länge inte han ber mig att blåsa så är det lugnt. Vad fan? Vad? Han jobbar inte med pappa. Nej. Kör! Han är kapitän! Vi behöver kortet! Vi kan inte sticka, är du dum? Vi får åka. Men innan ni vandrar vidare så måste jag konfiskera ölen där bak. Okej. Vad gjorde ni där borta på parkeringen? Var inte blyga. Kärlek är något vackert. Nu vill jag att ni visar mig vad ni gjorde där borta. Den här gången. Låt inte mig avbryta.